Nej, vi gör en liten extra skön grej här efter säsongen och sista matchen. Vi står med Materials Manager, Andy Fagerström. Vad fan är Materials Manager? Det ändrades sen under säsongen till Equipment Manager. Ja, okej. Okay. Tack. Ja. Ska jag titta på dig eller in i kameran? Ja, titta in i kameran. Ja, det här känns jättekonstigt. Vad säger du om matchen idag? Ja. Nej, ja. Inte så värdig avslutning, men det var väl... Ja. En torsk. En torsk, ja. Ja. Det summerar väl säsongen rätt så bra. Ja. Avslaget lite halvdant. Hur känns det att vara tillbaka i Norrköping i år? Känns superbra med er två grabbar här. Det är roligt. Får prata med er. Ja. Ja, men det känns bra. Det är mer hemma än Oskarshamn, så det känns och bra. Och Malmö. Och Malmö, ja. Norrköping är hemma. Men nu blir det inget slutspel. Vad säger du om det? Nej, det tar vi nästa år. Det tar vi nästa år. Ja. Ja, då, hur ser kontraktet ut nästa år? Det vet jag inte. Jag har inget kontrakt nästa år. Nej. Det går ut sista april, så får vi se. Jag har inte hört något. Så får vi se. Jag har lite andra grejer också, anbud. Men jag vill ju vara kvar här. Och vad ska du göra under sommaren då? Kör lastbil med Boddan. Ja. På vilket företag? OVS Trafik. Ja, bästa åker i stan. Alltid leverans i tid. Får vi lite reklam här också. Det är jättebra. Ja. Kan du inte berätta någon skön anekdot här från säsongen som har hänt? Som man kan ta sig in i material här i världen. Det har hänt mycket, vad vill du veta? Ja, men den här Timrå-matchen som vi pratade om precis. Ja, Timrå. Ja, men Hus är ju lite het som materialen där. Och jag är ju lite rapp i käften med. Och någon situation var lite hett och han stod och skrek, så vände jag mig till och sa han, men du, fan ta tre djupa antag, lugna ner lite. Med skämtsam ton. Och så bara vände sig och skrek och sa att jag skulle hålla käften och inte kommentera hans, ja, honom. Så jag och Jonte Dahlén tittade bara och båda började ha skarva på bänken. Och då var han ännu surare. Sen kom de hit en vecka senare och då hälsade han och pratade med mig och jag svarade inget. Och sen kom han efter ett tag och frågade varför jag inte pratade och sa jag, men du sa att du skulle hålla käften. Så då garvade han lite, sen var det lugnt. Ja, sen var det lugnt. Ja. Varför spelar Macke i svarta handskar? För att han är materialyrare. Nej, han hade röda och sen gick in handen sönder. Och sen såg vi att det inte var värt att skicka efter nya. Så då fick han köra med sina gatshandskar. Men det är kanske en försmak för nästa år, det vet man inte. Ja, kanske blir svarta handskar nästa år. Alltså. Det vet man inte. Se vad Tette säger. Ja. Har vi några andra materialledare i laget? Är det några som är lite extra noga? Ja, den största har ju lämnat, Oslin. Ja. Sen har vi Danielsson. Det är alltid fel på skridskor när det går lite tungt. Han vill gärna slipa ofta. Blomman gillar... Jag slipar en skridskor och sen gör han dem ovassa igen. Och sitter han och drar brynen på dem. Då sitter han och drar. Ja. Fagge är lite material här med sina klubbor. Det är mycket fel på klubborna där. Fällström är också. Det är mycket hjärnspöken på grabbarna. Alltså. Ja, det är skönt. Vi hänger ut grabbarna när säsongen är över. Du fick göra Sälen en gång i år i alla fall. Ja. Hur kändes det? Det var kul. Ja. Jag slog i tån då också. Den är helt blå nu. Men jag är lite större magen nu så det landade mjukt. Vad jag hade för. Ja, det är bra. Vill du säga något till supportrarna som inte har varit här under säsongen? Ja, men det saknar de ju. Det är alltid bra att trycka in på. Jag hoppas de kommer nästa år. Även att det går lite tungt så hoppas jag att de fortsätter stötta. Även att de gnäller lite på sociala medier ibland. Och, det har hört de är sköna. De största gnällspekarna står ju här. Ja, de har vi ju omvänt nu till de största positiva rövslickarna istället. Ja, precis. Jag tycker fan vi avslutar så. Boddan och Läckis är de största rövslickarna. Så summerar vi 2021. Och så hoppas vi att Andy är material även nästa år. Ja, det hoppas jag med. Får se vad... Hon säger. Ja, tack. Tack.